Vi stannar inte och snorkla, utan vi kör den här touren, sen ska vi eventuellt hyra en bil och en egen bil och köra det här racet själva. Men det blir nästa år, eller år efter det. Så här sitter vi säkert och ja, dagen har rullat igång. Och det ska bli intressant att se vad som dyker upp här härnäst. Så ja, häng med, hej! Jag hoppas snoka mig in, eller jag gick in på andra turistgruppen här. Och de sa att en gång i veckan så kommer en båt, ett fartyg, till ön, till alla Rui hotell, de hotellen, en stor båt med bara mat en gång i veckan. Och det tar 2 dagar att lasta av all mat. Alltså 2 dagars jobb för att lasta av all mat en gång i veckan, för, och det är bara för hotellet, det är inte för liksom allmänheten. Det är bara mat till de här hotellen. Det är inte så alla hotell, det är bara Rui-hotellen. Det kanske finns 3-4 stycken som det här, jag vet inte exakt. Ja, nu rullar vi vidare. Något som heter The Blue Eye. Blå ögat på svenska. Mycket regler. Danne. Mycket regler. Ja. Se för mycket. Det här var nice. Ja. Fint det här ögat. Värt. Det lyser lite där inne. Nu från solen. Okej, då tar vi med oss GoPro-kameran ner under vattnet. På med lite musik nu så. Ja, filma hela vägen när jag går ner i vattnet. Eftersom att vi inte såg så mycket av det där ögat
pliktögat så finns det ju tavlor här på ögat. Om man ser det ut. Då ska det vara ungefär någon sån här, så här, det ska vara något kristallaktigt. Som gör att när solen lyser på den, då blir det någon typ av strålning, kanske någon gammal strålning eller någonting. Som lyser upp då från botten liksom. Det är mycket atomer och sånt där i de där grejerna. Vi har badat nyss ner också, jävligt skönt. Så nu ska vi vidare och käka lunch och sen ska vi till hajarna. Så det var en liten uppdatering, så återkommer snart. Här sitter du och har det bra. Här sitter du och dricker likör. Va? Ja. Vi såg hajar. Va? Vi såg hajar. Jag vet. Sjukt hajställe där. Vi får se om den är igång. Den är igång. Så vi får se om det blir någon bra hajscener så att säga. Hur har det gått här uppe då för dig? Har du vaknat? Ja, vi har nog 30% kvar att landa på den där, så att vi ses sista anhalten är saltvatten sjön eller något, jag vet inte vad det var. Men vi ses där. Väldigt nära den där salta sjön då, som de surrar om hela tiden. Det är en typ av grotta vi passerar här då. Ska vi ner här. Här finns det mycket socker. Ett sockerställe. Thank you.
får man gå in själv då. Ja, ah, det duschade. Ah, ja. Couple goals på dem. En annan får väl, ja, får väl duscha själv. Får väl duscha själv sen. Fan, jag körde ju housekeeping. Nej, de så slå. Slutat. Ja, jag körde housekeeping och så var det ingen som öppnade. Jag bara, ja. Helt seriöst. Är det helt seriöst?